situationen. Och så brast de bägge två ut i ett gapskratt. Ja, farfar. Men vad i fridens namn pågår här? Utbrast farmor Johanna som vaknade. Nej, det är ingenting, ingenting. Lägg dig och sov du igen. Det är ju det dröm du bara. Nu blev det mycket kallt väder under de två veckorna som sen följde. Först kom snön. Och plötsligt en morgon när Kalles barn stod klädde på sig kunde han genom fönstret se stora flingor som sakta dalade ner från en isigt grå himmel. Och på kvällen var snön en halv